Då går vi vidare i vår definition av begreppet brott och dyker in i de två slides som presenterar begreppet rekvisit. Återigen, hur begrepp ofta hänger ihop. Rekvisit är ett separat begrepp som har många ett antal underbegrepp som vi kommer att presentera här också. Men det hänger ihop med det överordnade begreppet brott i det här sammanhanget. Just nu studerar vi begreppet rekvisit i straffrätten. Vi använder begreppet rekvisit även i annan juridik. Men nu är fokus på juridiska, alltså straffrättsliga rekvisit. En rättsregels uppbyggnad står det här. Jag kanske ska backa bandet lite grann och säga rättsregler. Med det menar jag helt enkelt framförallt i det här fallet lagens. Det är det jag har fokus på. Annars är ju rättsregler ett bredare begrepp. Det innefattar ju förordningar, myndighetsföreskrifter, rättspraxis och doktrin och förarbeten och så vidare. Men i det här fallet, i mina exempel här, så kommer jag bara studera lagens uppbyggnad. Som sagt var, inom även andra rättsområden så är en rättsregel uppbyggd av olika rekvisit. Rekvisit, det är som lagens rättsfakta. I mina lektioner om juridisk metod så pratar jag om begreppet rättsfakta. Att det finns någonting som heter rättsfakta i verkligheten. Så juridiskt intressant fakta i verkligheten eller i ett fiktivt case, ett fiktivt fall vi får. Och sen har vi motsvarande då lagens beskrivning av det verkliga, den verkliga rättsfaktan. Det kallar vi för rekvisit. Så vi har rättsfakta i verkligheten och rättsfakta i lagen, det vill säga rekvisiten. Ett snabbt exempel, jag ska inte fastna för länge på det här, men en person dödar en annan person. Ja, men då har vi rättsfakta i verkligheten är att en person har dödat en annan person. Rättsfakta i lagen, så kan vi titta på till exempel 3 kap. 1 § brottsbalk. Den som berövar annan livet döms för mord. Om då har vi rättsfakta i lagen blir då den som berövar annan livet. Och rättsfakta i verkligheten hade vi det person A döda person B till exempel. Vårt jobb och varför vi ska förstå de här begreppen är för att när vi har lärt oss det så kan vi också förstå att vi ska jämföra de här två med varandra. Och stämmer de två överens med varandra så har vi det brottet. Kraftigt förenklat, för det kan ju vara en massa andra brott också. Som har samma rekvisit i det här fallet. Så rekvisit, lagens rättsfakta. Och då finns det, då kan man säga att det är då faktiska omständigheter som ska föreligga. För att den här rättsregeln ska vara tillämpningsbar. Så att genom att studera lagens rekvisit, genom att studera lagens rekvisit i detalj. Så kan vi också veta om den är tillämplig i just det. Exemplet i just den uppgiften vi har att lösa. Eller det verkliga fallet som vi ställs inför. Det finns objektiva rekvisit och det finns subjektiva rekvisit. Om vi börjar med de objektiva rekvisiten så är det liksom förutsättningar i verklighet. Eller lagens beskrivning av dem, vilka objektiva förutsättningar som ska föreligga. En objektiv förutsättning det är någonting som vi liksom kan se, bekräfta, har hänt. Vi vet att det här har hänt. En person dödar en annan person. Ja, det kan vi liksom se. Vi kan konstatera att den här personen dödade den här personen. Då är det lagens formulering av detta. Den som berövar annan livet. Det är det objektiva rekvisitet. Vi kan objektivt sett se att det är det som har hänt. Vad ska jag säga mer om det? Jämfört med det subjektiva rekvisitet. Ett subjektivt rekvisit, det är gärningspersonens inställning till brottet. Alltså varför begick, eller vad var det som ledde fram till den här handlingen och den här effekten? Och då pratar vi om två olika straffbara subjektiva rekvisit. Det ena det är uppsåt, och det andra det är oaktsamhet. Och om hur vi vet om ett brott kräver att man har haft uppsåt eller om det räcker med att man har varit oaktsam.
Det framgår av första kapitlet. Här ska det stå första kapitlet. Oj, jag har slarvat. Första kapitlet, andra paragrafen, brottsbalk. Jag har inte skrivit brottsbalk heller. Slarvigt, slarvigt. Det står ju där i och för sig. Okej, fine. Så slarvigt var det inte. En gärning skall, om inte annat är särskilt föreskrivet, anses som brott endast om det begås uppsåtligen. Alltså, en gärning, en handling, är ett brott bara om man har haft uppsåt. Om inte annat är särskilt föreskrivet, det vill säga att om det inte står något annat, då är det ett brott bara om man har begått uppsåtligen. Vad ska vi då leta efter för att veta om det är uppsåt eller oaktsamhet som krävs? Jo, där kan jag säga att det står väldigt sällan ordet uppsåt. Tredje kapitlet, första paragrafen, den som berövar annan livet döms för mord till fängelse och så bla bla bla. Ingenstans står det uppsåt. Men avsaknaden av ordet oaktsamhet gör att vi vet att det är uppsåt som krävs för att kunna dömas för brottet mord. För att om inte annat är särskilt föreskrivet, och det där andra, det är just ordet oaktsamhet. Så om vi letar efter ordet oaktsamhet när vi läser i lagen, om vi inte hittar det så krävs uppsåt. Om vi hittar oaktsamhet så räcker det med att man har varit oaktsam. Vad betyder de här olika då? Ja, men uppsåt är ju att man med vett och vilje har gjort en, alltså man vill göra den handling som man gör och man vill uppnå den effekt som den handlingen får. Och man har också förstått att om jag gör handlingen så kommer effekten att uppnås. Nu förenklar jag lite grann. Detta är det som vi kallar direkt uppsåt. Det finns andra former av uppsåt också som vi kommer jobba med längre fram, men inte i den här första grundläggande kursen. Utan i den här så konstaterar vi att man på något sätt, man vill uppnå en viss effekt. Man gör en handling som man vet kommer leda till den effekten. Så kan vi tänka just nu i alla fall. Till skillnad från oaktsamhet. Alltså du vill inte uppnå en viss effekt. Du gör någonting och du uppnår effekten. Det vill säga till exempel en person dör. Person A dödar person B. Om man liksom jämför det skulle ju då kunna vara mord till exempel. Men mord då krävs det att man har haft uppsåt. Men om caset är liksom så här att person A är ute och kör bil. Och han kör alldeles för fort och han är berusad. Han råkar köra på en person som går på ett övergångsställe så att personen dör. Person A har inte velat döda. Men han har varit oförsiktig. Det har lett fram till att person B dog. Men det är en stor skillnad på det och att vilja döda. Det är en stor skillnad på det att person A står och väntar vid ett övergångsställe på att person B, som han hatar mest av allt i hela världen, ska komma och gå över. När person B kommer fram mot övergångsstället så trycker person A gasen i botten på bilen och kör rakt på så att person B dör. Uppsåt, det första caset, första fallet, oaktsamhet. Stor skillnad. Det finns ett tredje subjektivt rekvisit som inte är straffbart som heter olyckshändelse. Är person A ute och kör bil, följer alla trafikregler, är uppmärksam, pigg och glad och glad behöver man inte vara, men ni förstår vad jag menar. Det råkar springa ut en person, det hoppar ut en person rakt ut i vägen, mitt framför honom. Han kör på personen och personen dör. Inte oaktsamhet, tycker inte jag, på den här enkla beskrivningen. Uppsåt, nej absolut inte, det fanns inget uppsåt i det här. Det är en olyckshändelse och det är inte straffbart. Alltså, effekten är densamma, en person är död. Handlingen jag har kört på med bilen är densamma, men eftersom vi har olika så kallade subjektiva rekvisit så får vi olika brott eller inget brott alls. Sammanfattningsvis nu då, ett objektivt rekvisit, objektiv förutsättning, vi ska leta efter en handling och eller en effekt. En person gör någonting och det leder till en effekt. Den som orsakar annans död. Så kanske inte så. Ja, nu blir jag helt snurrig här. Men ja, ni förstår vad jag menar. Orsakar är en handling. Man gör någonting så att man uppnår effekten att någon dör. För att leta efter objektiva rekvisit, leta efter en handling eller en effekt.
Subjektivt rekvisit. Leta efter ordet oaktsamhet. Hittar inte ordet oaktsamhet så vet vi att det krävs det uppsåt. Och olyckshändelse är då inte straffbart. Det ska vi komplicera lite till. Vi fortsätter här. Begreppet rekvisit. Vi ska bygga ut det och förklara då att det finns fler begrepp som hänger ihop med begreppet rekvisit. Nämligen alternativa respektive kumulativa rekvisit. Och det här gäller för de objektiva rekvisiten. Ofta så förekommer det fler än ett rekvisit. Fler än ett objektiv. Fler än ett objektivt rekvisit i en visst, för ett visst brott. Då måste vi reda ut om alla de rekvisiten måste vara uppfyllda. Eller om det räcker med ett eller ett par. För att man ska anses ha begått det här brottet. För det brottet som jag tog nyss, till exempel mord, där finns det bara ett. Den som berövar annan livet. Så var det. Nu kommer jag på den som berövar annan livet, inte den som orsakar annans död. Det är ett annat brott, den som av ovaktsamhet orsakar annans död. Så kan det gå ibland om man blir snurrig. Alternativa rekvisit. Då måste inte alla rekvisiten vara uppfyllda för att det ska vara det brottet. Hur vet vi om ett brott är uppbyggt av alternativa rekvisit? Vi letar efter ordet eller. Så mellan de olika rekvisiten så ska vi leta efter ordet eller. Om vi hittar ordet eller så vet vi att här är det ett alternativt rekvisit. Till exempel. Nu är det inte hela lagrummet här för misshandel utan bara delar av det. 3:5 brottsbalk. Den som tillfogar en annan person kroppsskada, sjukdom eller smärta. Det här eller skulle vi kunna sätta in här också, eller hur? Det som man bygger meningar på svenska. Det här kommatecknet skulle vi kunna byta ut mot det här ordet. I alla fall tror jag att det är så det är. Jag är verkligen inte svensklärare. Men den som tillfogar en annan person kroppsskada eller sjukdom eller smärta. Skulle man kunna skriva, fast det låter inte så bra. Ordet eller indikerar att det räcker med ett av de här. Det vill säga att det räcker med att man tillfogar, om vi då går tillbaka till det här, och vad det är ett objektivt rekvisit, en handling och en effekt. Tillfoga en kroppsskada, det är en handling som ger en viss effekt. Tillfoga en sjukdom, en handling som ger en viss effekt. Tillfoga smärta, handling som ger en viss effekt. Eftersom ordet eller står här så räcker det med att ett av de här tre är uppfyllda. Det finns faktiskt ett fjärde också, för att sätta någon i vanmakt. Jag kommer att prata om det lite senare sen. Generellt sett så det här bara, nu exemplifierar jag väldigt kort för att vi ska förstå begreppen. Jag kommer jobba mer med de olika brotten sen, som jag redan har sagt. Kumulativa rekvisit däremot. Då måste alla rekvisiten vara uppfyllda. Då letar vi efter fortfarande ordet eller. Hittar vi inte ordet eller mellan rekvisiten så har vi kumulativa rekvisit istället. Det kan också vara så att det står ordet och istället. Och då är det också kumulativa rekvisit. Så ordet och eller avsaknad av ordet eller. Det betyder att vi har att göra med kumulativa rekvisit. Och då måste alla rekvisiten, alla objektiva rekvisit vara uppfyllda. Till exempel, bara återigen en liten del av ett lagrum, 8:1 brottsbalk. Den som olovligen tager vad annan tillhör. Alltså, det här blir ett rekvisit. Den som olovligen tager, det måste också tillhöra någon annan. Här skulle vi kunna fortsätta med uppsåt att tillägna sig det. Döms om tillgreppet innebär skada. Då har vi ytterligare ett sånt här rekvisit där borta. Här har vi inte ordet eller emellan. Och det här får man träna lite på. Första gången man gör det här så tänker man kanske, varför är inte det här bara ett och samma rekvisit? Det som olovligen tager vad annan tillhör. Det känns ju, kanske det skulle kunna vara ett och samma. Men vi måste träna på att försöka bryta ner ett lagrum i så små beståndsdelar som möjligt. För att när vi sen ska lappa ihop och jämföra med verklighetens rättsfakta så kan vi komma fram till att någon har olovligen tagit någonting fast det tillhör inte någon annan. Ja, men då är det inget brott. Och det blir lättare att se om vi gör uppdelningen i så små beståndsdelar som möjligt. Beståndsdelarna, en rättsregel,
är uppbyggd av rekvisit, det vill säga beståndsdelarna är rekvisiten. Det är jätteviktigt att tänka på här i 3 kapitlet 5 paragrafen och bryta ner det i små beståndsdelar. Det är ännu viktigare här där vi har de så kallade alternativa rekvisiten, där det räcker med att ett utav dem är uppfyllt. För om vi tänker oss att det här hade varit samma rekvisit alltihopa, den som tillfogar en annan person kroppsskada, sjukdom eller smärta, och så slår jag någon på käften så att den personen bryter näsan. Okej, jag har tillfogat en kroppsskada, kanske också en smärta, men ingen sjukdom. Ska jag då inte kunna dömas för brottet misshandel? Jo, men det kan jag. För att jag har varit noggrann och delat in det här brottet i små beståndsdelar. Och då vet jag också att eftersom det står eller emellan de här små beståndsdelarna, så räcker det med en eller ett par av dem. Inte alla. Däremot måste det subjektiva rekvisitet alltid vara uppfyllt. Så oavsett vilket brott man är ute efter, så måste vi antingen ha begått det uppsåtligen, eller för de brotten där det räcker med oaktsamhetsnivå på oaktsamhetsnivå. Och återigen då, har man då av en olyckshändelse tillfogat en annan person till exempel en kroppsskada, ja då är det inget brott. För vi måste uppfylla det subjektiva rekvisitet. Det var 16 minuters babbel om begreppet rekvisit. Och jag ska snart exemplifiera i nästa del ännu mer med begreppet rekvisit. Och sen kommer jag återkomma till det här 1000 gånger. Ett superviktigt begrepp som hänger ihop med det större begreppet brott. För att rekvisiten, det är ju brottens små beståndsdelar.